MIG eller TIG? Det blir dagens fråga i det här avsnittet. Vad ska du välja för någonting om du vill köpa svets? Det kanske är första svetsen, du kanske är nybörjare. Och vilken har du då bäst nytta av? MIGen eller TIG-svetsningen? Det kommer vi gå igenom idag. Jag kommer ta upp lite olika exempel, hur man ställer in och testar de olika maskinerna. Jag kommer också gå igenom vad som är det bästa för dig. Och i slutet kommer du få reda på hur du kan få fram lite mer dokumentation kring inställningarna på TIGen som kan vara lite krångliga att ställa in om man inte vet hur. Men vi tar det från början och går igenom de båda maskinerna steg för steg. I mitt garage så har jag båda maskinerna. Jag har en MIG-magsvets och en TIG-svets som jag använder på lite olika sätt. Arbetshästen är ofta min MIG. Och den arbetar på lite annorlunda sätt än TIGen. Och vad den gör i grund och princip, det är att det går en tråd som matas ut löpande allt eftersom jag trycker på knappen här. Så kommer det ut en tråd och när den får kontakt med metallen så blir det strömöverföring och den smälter tråden som då lägger ett lager metall. Samtidigt som den smälter metallen på föremålet. TIGen är lite annorlunda. Den använder en wolframtråd som inte matar då, utan här tillsätter man material separat med en pinne. Och det gör att man får över energi ifrån wolframtråden till metallen som bildar värme och då smälter metallerna. Och där kan man antingen smälta metallen som den är, om det är två bitar man ska sätta ihop, eller tillföra material i form av en tråd. Den här spetsen, det är en ESAB, den heter Roche 210 EMP. Och fördelen med den här tycker jag bland annat är den är ganska så smidig att ta med sig. Och den går på 220. Den är lätt att använda, lätt att ställa in, det är en display. Vi ska titta på den också. Och där kan jag då förinställa olika värden. Själva svetstråden i MIGen, den finns i luckan här bakom. Och den snurrar in och matas genom lite press här och ett hjul ut i slangen. Så det är en väldigt smidig process att bara mata på allt eftersom jag vill använda det. Båda svetsarna har olika former av skyddsgas. Och tanken med skyddsgasen är att den ska hindra syret från att komma till metallen medan du svetsar. Och egentligen är det inget du tänker på när du använder det, utan du trycker på knappen och så kommer gasen automatiskt. Däremot kanske du behöver reglera flödet på din gas. Och det kan man göra på lite olika sätt. På MIG-magsvetsen så har du en klocka där du ställer in värdet från början. Som kan vara värt att tänka på det är att du har friköpta tuber så att du kan byta de här. När gasen är slut så åker du till en mack eller någon annanstans där du kan byta in dina gasflaskor och byter in mot en ny tub full med gas. Jag hade tidigare en annan enklare svets innan jag bytte upp mig till den här. Och där ställer man som på de flesta trådmatning och strömstyrka med två separata rattar eller knappar. Med den här nyare svetsen som jag har med en Roche så kan jag då välja på displayen hur strömstyrkan ska vara och trådmatningen anpassas automatiskt. Så först ställer jag in vilken gas jag har på den. Det gör jag en gång och sedan så ställer jag in vilken storlek, hur mycket jag ska tjockleken på plåten. I det här fallet är det 2 mm som svetsar. Och så kan jag enkelt med en liten ratt vrida om jag vill ha lite bredare fog eller om jag vill ha mer inbränning i den. Så att den reglerar då strömstyrkan. Så att i det lägsta värdet ligger den kanske på 14 volt. Och sen skruvar jag, om jag vill ha lite mer inbränning, upp den och då ökar styrkan. Lätt att hantera för en nybörjare kanske också. Och man kan väl sällan misslyckas med det här. Genom att trycka på knappen här så kan jag manuellt ställa de olika värdena, till exempel trådmatningen och
separat också volttalet. Tycker jag det är kul med andra inställningar så kan jag trycka på den här knappen. Och då kommer jag in i själva inställningsdisplayen där jag kan välja hur jag vill ha allting. Om jag vill köra med pinsvets till exempel eller andra lösningar. Jag kan göra hur många olika inställningar som helst. Gasströmning, krypstart så det gör att du kan både ha en enkel svets men du kan också välja att använda lite mer avancerade funktioner som till exempel här vilken metall du svetsar i. Du kan även spara om du har vanligt återkommande jobb. Så kan du lägga in, jag tror det är upp till 10 stycken olika snabbfunktioner så du bara kan gå in och trycka på ettan till exempel och då har du alla inställningar klara. Så det är också en fördel. Och även hur du vill ha själva matningen, själva svetsarbetet. Om du vill ha 2-takt, 4-takt, punktsvetsning eller stitch. Då sköter den det här automatiskt. Alla delarna i det. Men det vanligaste är väl att man kör i synkläget. Man kan då se att jag har ställt in att jag vill använda järn ska jag svetsa i. Och jag vill ha 0,8 tråd som sitter i. Och jag har argon plus 18% koldioxid. Det är den som ofta kallas för Mason-gas. Och därefter så är det bara att ställa in värdet och köra. Mycket bra, smidig svets. Jag gillar displayen för den är överskådlig. Och alla smarta funktioner att jag kan köra i så att säga ett automatiskt läge och även mer avancerade inställningar. Ungefär 80% kan jag säga är just svetsning med den här. Tigsvetsens display, den ser lite annorlunda ut. Här får du ställa in flera olika värden beroende på vad du ska svetsa, hur du ska svetsa. Påminner en del om grunderna för mygsvetsningen. Men du har så mycket mer inställningar du kan göra och behöver göra kanske redan från början. Men principen är väldigt lik. Startar jag den så ser det ut så här. Du känner igen en del inställningar från mygsvetsen där du kan ställa in olika värden. Jag tänkte jag går inte in i alla detaljer och inställningar, det blir lite krångligt i början. Så jag tror jag stänger av den. Så blev det lite tystare så att du hör vad jag säger. Så att tigen kan vara lite svårare att lära sig. Och framförallt har du också det här att du ska mata tråd med ena handen och sen så ska du sköta manövern med knappen och avståndet. För du får inte lägga emot här på tigen. Så att svårare att använda kan det vara som nybörjare. Men det ger fantastiskt bra resultat ska man säga också. Så spetsar du till exempel aluminium så är det ju fantastiskt fina sömmar du kan få när du använder en tig. På baksidan av tigen har du även här en gas, en argongas som matas ut precis på samma sätt. När du trycker på knappen så kommer det ett gasflöde via munstycket. Så det är väldigt likt hur mygsvetsen också fungerar. Samma sak där, när du köper tub första gången om du inte får med det. Se till att du får en tub som är friköpt så att du kan byta in den mot ny gas när den tar slut. När jag har satt på gasen så kan jag se på klockorna hur mycket gas jag har kvar i tuben. Det är den vänstra. Det börjar snart bli dags att fylla på. Och sedan så har jag den högra som visar hur gasflödet är. Och då mäter man när man trycker på knappen på den här. Då ser man hur mätaren rör sig lite grann. Och då har man den inställd på ungefär 10-12. Jag ställer in mina önskade värden. Sådär kanske. Och en skillnad med mig och tig det är att migen behöver lite marginal, lite luft mellan metallerna. Så att den tränger in ordentligt och gör en bra fog. För det sätter man det för tätt, då fungerar det inte riktigt bra. Då får du ingen genomträngning och svetsen går då inte igenom till andra sidan. Så en liten springa är alltid bra.
Skyddsutrustning behövs i form av, jag har en liten mössa på huvudet för att slippa bränna bort sista håret jag har. Så har jag en hjälm som har automatisk avbländning. Det är inget annat att tveka på ifall du ska köpa utrustning. Så köp en som automatiskt ger ljus och bländar av. Så att du får mörkt precis när du svetsar och ser lite bättre. Jag brukar också tycka det är skönt med en extra strålkastare för att man ska se lite bättre. Ett par rejäla spetshandskar. Och det är det hela. Så att vad man gör nu är att jag har startat maskinen sedan tidigare. Och så kopplar man in jord till antingen delen du ska svetsa på eller direkt på bordet. Då har du en liten jordklämma. Jag sätter den här. Den blir lite synlig. Nej, så inte. Ser ut så här. Jag klämmer fast den i bordet helt enkelt så bordet är jordat och därmed delen i sig också. Och sedan är det bara till att förbereda. Se till att jag har tråden tillräckligt lagom. Att den är lagom långt ut, inte för långt eller för kort. Nackdelen med mig, om man ska hitta någon nackdel, det är att det ger rätt så mycket sprut och rök. Till skillnad från tigen som är betydligt snällare på det. Men vi börjar med några punktsvetsar här. Som du kan se så har jag kört punktvis nu med den inställningen. Och det går då att ändra så att jag har ett flöde hela tiden så att den inte avbryter regelbundet. Om jag nu vill ändra ifrån att ha punktsvetsning så kan jag gå in här och då ändra till vad som är normalt. Att jag har 2T, det vill säga när jag håller handtaget nere så kommer gasen och tråden rör sig och när jag släpper så avbryts det. Sen finns det en viss fördröjning på gasen så att den släpper lite gas både innan och efter. Och det kan man också ställa in. Alternativet är att man trycker på 4T och då betyder det att det håller inne och svetsar ända till jag trycker om igen. Men den vanligaste inställningen är att man kör 2T. Så. Allting är inställt och klart. Så att då kan vi se att nu har vi då, om vi backar ut ur menyn, så ser vi att här står det då 2T istället för att det är punkter. Och det gör att, ska jag sätta punkter då är det ju smidigt att få i samma hela tiden. Men jag kan givetvis köra på den här inställningen också och göra punkter. Det är bara till att trycka och släppa på knappen. Så det är vilket man tycker är smidigast. I övrigt samma inställningar, kör 18 volt. Och kanske behöver justera upp den lite grann. Och trådmatningen det är 6 meter per minut. Och i övrigt så är det bara till att sätta igång med nästa svetsning. Och nu kommer jag då göra en längre svets på samma material. Jag tänkte att jag visar några vanliga nybörjarmisstag. Du hörde kanske på ljudet innan hur det låter när man har svetsat och det fräser som det är en stekpanna ungefär. Då har man rätt inställning. Men skulle man råka ändra någonting som man har för låg trådmatning eller för hög värme eller håller kvar för länge, då får man olika resultat. Antingen blir det för lite tråd och värme så att det blir små kulor ovanpå, eller så blir det för varmt så att då bränner det hål. Så att här har vi när jag körde på för låg styrka och här var det för hög styrka. Om vi nu tittar lite grann på tigen och testar den så är principen ungefär densamma. Det finns en gas, det finns ström 220-uttag. Så vi börjar med att koppla in 220.
Och sen har vi själva displayen här och jag har tagit fram en liten guide som du gärna får kommentera. Och skriv i kommentarsfältet att du vill ha min lilla guide så ska du få den. Den ser ut ungefär så här, lite fakta. Lite grann kring inställningarna, i varje fall på den här maskinen, men det är mycket likt de flesta andra också. Och lite övriga bruksanvisningar och tips och tricks här, till exempel hur du ska ställa in de olika inställningarna. Jag har också en liten snabbguide här hur man ska ställa in hastighet och trådmatning beroende på vilka material du använder. Så skriv i kommentaren om du är intresserad av att få del av den så kan jag skicka den. Glöm inte att uppge din mailadress. En stor skillnad med tigsvetsen det är att man får mäta gashastighet eller gasflödet. Med hjälp i det här fallet har jag en gasklocka som är lös. Jag sätter över den här startarmaskinen, trycker in knappen och ser att gasflödet är korrekt. Ungefär 8 till 10 ska det vara på. En del har mätaren direkt på tuben så att det är vilket man tycker är smidigast. Jag startar upp maskinen nu och så mäter vi. Jag har gasen någonstans här i 10 så det blir perfekt. Eftersom jag kommer att svetsa i plåt som är 2 mm så behöver jag öka upp amperestyrkan. Nu är den inställd på ungefär 0,8 kan man säga. Och jag behöver öka upp amperestyrkan till ungefär 70-90. Så om vi sätter den på 80 så blir det säkert rätt lagom. Där har vi den. Jag har alla inställningar klara och jag matar på med lite tråd. Den här tråden. Allt eftersom jag går framåt. Som du kan se här så får du en väldigt fin och jämn svets. Men det gäller att mata rätt för det är väldigt lätt att hålla för länge och bränna igenom. Eller att man har för kort tid så att det blir klumpar eller högre uppbyggnader. Vi har tittat på lite olika svetsningar nu. Vi har tittat på MIG och TIG. Och är du nybörjare så kan det vara en fördel att välja MIG, tycker jag. Den är lättare att använda, den är gjord för bilarbeten och du kommer snabbt in i att lära dig hur den fungerar. Sedan är TIG ett väldigt bra hjälpmedel, speciellt om du vill ha snygga fogar och kanske jobba i aluminium. Då är det stora fördelar med TIG. Men insteget i svetsningen är MIG enligt min rekommendation. Och ett TIG det är ett väldigt bra komplement som du kan skaffa senare. Lycka till nu med ditt svetsande. Själv kommer jag fortsätta med ramen som jag svetsar och reparerar nu till min 68. Och har du några frågor så kommentera. Vill du ha instruktionen som jag tagit fram och visade för TIG så får du gärna skriva en kommentar så mejlar jag den till dig. Och tycker du det här var ett bra avsnitt så får du jättegärna gilla det. Jag läser alla kommentarer och tycker det är fantastiskt roligt att se vad du tycker. Du kanske har något att tillföra. Det kan vara så att du har frågor eller något annat du undrar över så bara skriv en kommentar. Om inte annat får du gärna skriva att du tycker det här var bra och vad det var du tyckte var bra. Vill du se fler avsnitt ifrån Projekt Camaro så är du välkommen att prenumerera. Jag kommer längre fram att köra en mer detaljerad genomgång av svetsning.
och hur du får ut det mesta av ditt plåtarbete. Så att stanna kvar i kanalen genom att prenumerera och titta gärna på fler avsnitt som jag har gjort. Du kanske är intresserad av elsinkning eller vill lära dig hur du pulverlackar eller hur du identifierar en Camaro. Så titta på några av de andra avsnitten också. Och ha det så jättebra. Hej då!